Om du tar som ett djupt andetag i det läget där, förstärker det smärtan. Ja, ganska markant. Testerna tyder på att det kan ligga en spricka med i bilden. Vad var det som hände när det startade? Jo, så här. Ni tittar på Uppdrag Hockey på Sportbladet där jag och Mauri är lite nervösa idag. Vi är i Malmö och ska få testa på. Hur ont gör det egentligen att möta en spelare som Emil Sylvegård på isen? Det kommer gå dåligt för dig som att du inte kan åka skridskor. Programmet presenteras av CCN. Mauri och Bodin, hockey är så fin, så fin, så fin. Titta hockey! Lära hockey! Känna hockey! Mycket hockey! Älska hockey! Uppdrag hockey! Vad heter du? Jo, det ska jag berätta för dig. Uppdrag hockey! Nu står vi här i Malmö Arena i ett omklädningsrum med Mr. Malmö Redhawks nästan. Är det Mr. Silvergård? Är det Mr. Malmö? Ja, nej, det är... Du är klubbdirektör och sportchef. Ja, men jag har en någon bokstavskombination också. Så att... Den delar du i så fall med Kristoffer Bodin här. Jag blinkar sällan. Han har blinkat två gånger sedan i liksom februari. Är det en otrolig intensitet? Ja, det får jag hoppas att jag också har. Hej, Patrik Sylvegård här, 52,5 år. Jag är sportchef och klubbdirektör i Malmö Redhawks. Innan vi går in ut i ordningsrummet, hur många gånger har du fått höra att du påminner om Fredrik Lindström? Några gånger. Du har gjort det? Ja. Tycker du att det känns okej? Nej. Ja, så har vi rätt ut det, lilla. Nej, men jag tänker att du visar oss runt lite. Tänk att du skulle passa ganska bra som diktator. Ja, det är sin lill Hitler kallar de mig hemma. Och min fru brukar säga det ibland när jag jagar mina barn. Nu står vi utanför Patriks kontor här. Vi vill ju känna på spelarlivet. Och en del av spelarlivet är att skriva kontrakt med sportchefer. Här har du då en målvakt. 1,75 cm lång. Psyke som en kattunge. Vi har tre riktigt bra målvakter. Så tyvärr, du kommer inte vara. Men man tror jag ändå vi under kort tid kan vi lära upp han ganska mycket. Vi behöver muskler, vi behöver storleken. Tjena, det var dags för lite kontrakt där, tror jag. Välkommen. Sätt dig ner. Ska vi gå igenom ditt nya avtal här. 0501 till 2021. Ja, du får ett tvåårsavtal. Du får 45 000 i månaden. År två så höjer vi upp lönen till 50 000. Det här avtalet, det håller inte. Det här är inte professionellt. Vi tror på dig, men det är under de här förutsättningarna. Jag kliver inte upp ur sängen för mindre än 20 000 per dag. Du får en marknadsmässig lön. Take it or leave it. Det är bara så. Okej. Jag tar det. Bra. Jag hoppas att du har sagt till Peter och gänget att jag inte kan åka skridskor. Det löser vi. Det är deras jobb. Mauri Hermansson heter jag. Ja. Så. Ja. Ska vi gå upp på våra nya lounge? Så här kommer släkt och vänner att få sitta och jubla när du åker kring och stirrar på folk. Och bara, de bara liksom, Mario, Mario. Hela arenan sjunger. Mario. Damer och herrar, vänligen ställer upp för Malmös senaste spelare, nummer 3, Mauri Hermansson! Kära publik, förlåt att jag värvan. Det är sällan man hör en sportchef gå in i spikerbåset och be om ursäkt för en värvning. Var är vi nu, Kristoffer Bodin? Nu är vi i Malmö Redhawks omklädningsrum. Ja. Och vi brukar alltid berätta för våra gäster de ska göra något innan, men Emil har inte en blekaste. Du har inte en aning vad vi ska göra. Nej. Det kan hända att vi bara ska köra allsång i en timme. Ja, då får jag skämma ut med det. Ja. Mitt namn är Emil Sylvegård, 26 år. Spelar forward i Malmö Redhawks. Jag tänkte så här, hur ont gör det egentligen att vara hockeyspelare? För jag som amatör, som aldrig spelat hockey, vill ju veta hur ont det är. Ja, men det kan jag ont. Nej, men jag ser fram emot det, kan jag säga. Nej, du får känna på det lite. Du spelade dessutom i landslag, alltså du är inte då... Alltså, många ord som är begripliga nu. Du ser verkligen livrädd ut. Ja, nu blev jag livrädd. Alltså, det är så att det känns i magen typ. Är det inte friskhetstecken att vara lite rädd? Jo, för han kanske det. Men alltså, går jag... Men det är ett hot. Mm.
En vanlig situation, framförallt tidigare, var ju när en motståndare kommer och sprutar upp is på målvakten. Du vill alltid skydda dina målvakter. Låt oss se vad som händer när jag då får jag kommer att spruta is på din målvakt. Då kommer jag här och så kommer jag och bara sprutar upp is. Inte en jävla gång till, fattar du? Vad är det? Det här är liksom inte kul på något vis. Det är bara läskigt. Fuck you! Fuck you! Patrik, jag skiter i hockey. Jag känner mig fullständigt chanslös mot din son. Han är ju galen. Nu är jag back och du ska störa honom utav bara helvete med alla tillbud stående medel. Det är ingen disciplinnämnd här och kollar idag. Skönt. Ja. Den enda som kan utdela en böter för det du gör idag, det är polisen. Mauri, nu vill jag att du hjälper mig den här gången. Ja, men vad fan? Hey! Ligg ner där! Nu är det dags för min favoritmoment. Det är dags för klassisk målvaktsöverkörning. Crash the net! Är det lite blod eller? Det är blod! Där fick Bodin smaka ganska rejält på påkörningar. Ja, jag tyckte att vi behövde ändra matchbilden så att jag kände för mig avvakten lite. Men han är duktig, han kommer tillbaka snart. Ja, ja. Han är tuff. Nu är det här som jag verkligen inte har sett fram emot att bli tacklad. Vi ska bara först få ett exempel på hur det kan se ut när du hoppar in i sargen. Kör! In på mig! Nu kör vi. Det här är spänn dig nu. Va? Åh, fot! Fy fan. Point proven. Bodin, ja. Vill du testa att få en tackling som målvakt? Nej! På riktigt? Han är ganska mycket skydd. Mm. Tänk om vi dubblar kraften kanske. Så att han har samma känsla. Dubbla kraften. Lite grann. Ja, vi sa ingenting. Det är bara att köra. Tänk fem matcher från disciplinämnen typ. Lycka till. Kom igen nu, Bodin. Det är ingen fara. En annan vanlig situation är ju de här lite bås. Ja. Det båshetsen. Titta på hur det går! Det är fight och alla slåss! Du har gjort mål och åker förbi båset. Och jag vill veta, jag vill få känna på hur det känns. Hur förnedrande det är att sitta där. Tjena rödhåringen och kortingen. Nej! Akta så du inte når över sig. Ser du matchen eller? Ser du ens matchen därifrån? Fy fan, jag tycker synd om era mammor, alltså. Vad fan säger du, morsan? Vad säger du om mammis? Min mamma är en ängel! Ja, det kanske hon är. Okej, det är dags då för tekningar. Ja. Tror du att jag har en chans att vinna en av 10 tekningar mot dig? Om jag psykade tillräckligt? Nej. För du har på isen, du är så jävla dålig. Ja, varför är inte min pappa står i bortskötsbåset så? Jag vann! Nej, jag tänker fram. Det där var väl lite pinsamt, va? Det fick du med, det slog den framåt, va? Vet du vad? Nej. Varje gång du ler så dör en tandhygienist. Jaså? Fan. Fy fan, det var ganska bra, måste jag ge dig. Tack. Nya Silvergård Professional.
Varför fula tänder när man kan ha snygga tänder? Tandvård som gör att du slipper slita i onödan. Använd Sylvegårds tandkräm. Sylvegård Professional. En produkt från familjen Sylvegård. 9 av 10 tandläkare rekommenderar att du inte använder Sylvegård Professional. Det var nog knappt att vi överlevde. Nej, fy fan. Vem av oss fick ta den värsta smällan, skulle du säga? Jag tror att ni är lite hårdare på det här. Emil Sylvegård, en kille med lika stort hjärta som leende. Precis som sin far kan man få för sig att det bara finns ett hårt yttre. Men det räcker med att skrapa lite på ytan så väller kärleken fram så som askan från en isländsk vulkan. Glöm inte att prenumerera på den här kanalen och ge oss en tumme upp så kanske våra chefer fortsätter att låta oss göra det här programmet.